Thank you.
berätta vad shalvem, vet ni vad shalvem betyder? Så kanske står det igen. Det betyder att det betyder svallvågor, men det betyder kyldvågor. Vilket jag tycker är ett väldigt raffinerande namn på ett vals beskrivet på 1800-talet. De hade naturligtvis ljudvågor då också, men det låter liksom modernt på något sätt. Alla var inte förtjusta i den här valsen. Den fruktade kritikern Hanslick, heter han Edvard Hanslick, var det så han hette? Han skrev att det här var ett valsrekviem. Och kanske är det därför den aldrig har framförts i Sverige förut. Första gången den framfördes i Sverige var klockan 12 idag här i Värmland. Vi är med för andra gången. Jag lovade att jag skulle berätta lite mer om vår dirigent i början och det ska jag göra nu. Vi har grälat om vilken liknelse jag skulle göra när jag presenterade henne. Jag sa att jag tyckte att det ut som en liten cirkushäst. Själv sa att hon föredrog att bli kallad en liten ängel. Men hon sa också att en gång hade hon blivit kallad en valkyria. Så vi hade inte kommit fram till det här än. Men det, vi gör en bra jobb, whatever. Naturligtvis är farfar till dirigenten kärnfysiker från Ryssland. Och naturligtvis kom han till Sverige och fanns i en connection mellan Lund och CERN, det här kända någonting kärnfysiska i Schweiz, ni vet, där man hittar på en massa saker som får Nobelpris och annat. I en av dessa projekt så fanns det en liten doktorand som hette, gissa vad han hette, Eklund. Han reste till fakta ifrån Lund förmodligen då, och träffade kärnfysiken och farfar nere. Och i CERN någonstans, jag vet inte om det heter CERN eller det ligger eller någon maskin heter CERN, men hur som helst, så träffades de där och det blev ett mycket misslyckat experiment eller vad de höll på med. Och då sa farfar att det enda lyckade experimentet som inträffade var den kärnfysik som utbrast mellan Maria och herr Erik. Enough about the conductor. Nu talar vi om mig istället en stund. Det finns en liten connection mellan, jag ska säga nu, och den här salen i och med att jag var anställd på TV som aspirant en gång i världen. Jag blev efter Journalistinstitutet tillfrågad om jag ville vara lärling där eller vad det nu hette för någonting. Jag var den enda som inte var blyg av journalisterna. Det var på 60-talet eller 68. Och när de frågade andra människor som verkade duktiga journalister så dog de nästan, men inte jag. Jag åkte till Stockholm och var där. Och då var det 20-möte i Uppsala. Det var 1968 alltså. Och jag satt på redaktionen, alla reportrar var ute. Och plötsligt ringer Jan Bonnevier. Minns ni Jan Bonnevier från TV? Han skötte om alla 20 frågor på den tiden på Aktuellt. Och så bad han skicka någon och intervjua Kenneth Kaunda. Kenneth Kaunda var president i Zambia och chef för hela kyrkan i det landet. Och han lever än för övrigt om han inte har dött helt nyligen. Och han var även lyckad president i Afrika. Och han höll länge. Hur som helst så skickades jag ut. Vi protesterade redaktionschefen och sa vi kan inte skicka Peter Scheele även om Bonnevier föreslår detta. Därför att han har inte gjort något reportage förut. Han kan inte se skillnad på mikrofon och kamera och sådär. Det kan bli komplicerat. Men då sa han att det finns ingen annan möjlighet. Vi måste intervjua. Jag kan skriva frågorna så han slipper ställa frågorna. Så jag fick några frågor. Så satt jag mig utanför Haga slotts gästrum eller vad det nu var. Där tv-studion hade satt sig upp där vi skulle intervjua honom. Och när jag sitter där och övar vätskrämd. Så kommer Kenneth Kaunda ur sovrummet i stor röd badrum och säger where is the men's room? Jag flög upp där från min stol och visste inte det, men letade fram det och stod och vaktade utanför och allting och sen gick tillbaka och så sov han en halvtimme till och så kom han ut. Och när han fick syn på mig i intervjustolen så sa han jag trodde du var liksom pojken som sprang ärendet. Du ser väldigt ung ut för att intervjua en president och det tyckte redaktionschefen också. Nu hade vi ställt frågorna som var inte så svårt. Han hade skrivit om och jag läste dem och han svarade artigt. Så var det inte mer med det.
Och det här vet jag inte om jag berättade i förra föreställningen, men många år senare, 2005, så firades minnet av Hammarskjölds 100-årsminne av födelsen. Och då var Kenneth Kanda med och flera andra, det var nere på Skånekusten någonstans. Och då var jag framme till Kenneth Kanda som står och pratar med Jan Eliasson. Och han så mycket chockad ut när jag kom fram och sa: "Hello Mr. President, ni kommer kanske inte ihåg mig, men det var jag som intervjuade er på kyrkomötet." "Yes, yes, I remember," säger han 2005. "I couldn't find the bathroom." Blir det musik, dans med dana, eller dans bland dana snarare. Diana, Polka Frances, ni minns Diana-templet eller Diana-badet som citerades i texten av Claude Marcus. Varsågod. Thank you.
slaviskt liv och ost. Det låter härligt. Lite framåtsträvande på något sätt. Annars är det ju konstigt att så mycket just på nyårsafton, nyårsdag, som ändå är framtidstro och framtidshopp, är tillbakablickande, nästan konservativt. Vi klär upp oss i fina kläder och vi köper hundar och vi tittar på konserter, tv och saker och ting. Överhuvudtaget så blir vi nostalgiska. Jag har inte fattat vad det beror på. Men det är en trevlig syssla, där man ingenting emot det alls. Och absolut inte imorgon när Daniel Barenboim ska dirigera Wienerfilharmonikerna i dag på televisionen. Får jag dra en egen historia om Barenboim? Tveksamt, men det gör jag nog. 1900 någonting så jobbade jag i Stockholms konserthus och det visade sig att den gästande orkestern, Orchestre de Paris, plötsligt saknade turnéledning av någon anledning. Kom inte ihåg om de blev sjuka eller vad det var för någonting. Men det hände någon. Och jag och min dåvarande chef, en av dem, Sture Karlsson, vi åkte med som turnéledare på en nordisk turné på Barenboim och Orchestre de Paris. Som inleddes för övrigt med att jag och Sture Karlsson stod och stekte entrecôter på ett nyinvikt hotell i Skärholmen. Där hela orkestern hade valt att återvända istället för att gå ut på stan efter konserten. Ja, det var intressant i och för sig, jag hoppade över den historien. Men sen var turnén igång och den slutade i Århus. Och det var en jättetrevlig tillställning efter en fantastisk Brucknersjö, jag minns det fortfarande. Och alla i orkestern hade fest och blev höga som ljus. Och maestro var också ganska välförsörjd när festen led mot sitt slut. Och den dåvarande kvinnliga kulturministern i Danmark, vad nu hette det, jag såg sen där vad nu kan heta. Hon gick fram till Maestro Barenboims bord och så sa: I am the minister of culture for Denmark and I'd like to thank you very much for this beautiful concert. Då tittade Maestro Barenboim på henne med sin blick uppifrån och ner och nerifrån och så sa han: Suddenly, I'm interested in culture. Och det här passade bra med Polka Furioso. Thank you.
ska jag inte in nu? Vi ska se här. Varför är det så stor polka? Jag ska vara ute nu, ja. Jag tror jag gör det, för jag tror att du har fel. Alltså, det här är lite bättre på första föreställningen. Var slutar man säga det här? Just det. Jag tror det är jag. I somras hade jag äran att göra ett sommarprogram i TV, jag vill säga i radio, Wishful Thinking. Hur många hörde mig i somras? Första föreställningen var i alla fall tre. Jag uppträdde den 4 juli, sände direkt ifrån Uddevalla studion. Och det var spännande. Och sen blev det då presskonferens och saker, i rätt sagt det blev det först. Och då placerades vi allihopa där i olika ordningar för att bli intervjuade och fotograferade. Den enda anledningen att jag blev fotograferad, ska jag säga, är att jag satt med Martin Schibbye. Känner ni till Martin Schibbye? Good. Enda anledningen att jag fick sitta bredvid Martin Schibbye var att de hade gjort bokstavsordning på presskonferensen. Det blev värre på det tror sen på avskedsfesten på KBs festvåning när alla värdarna var med. Då hamnade jag mellan Ann-Sofie Hansson och Annika Hagström. Vet ni vilka det är? Varför tror ni jag hamnade där? Det var åldersordning. Det blev faktiskt en fruktansvärd chock för mig. Men det var roligt att många människor skrev, uppenbarligen inte ni, men de bara skrev och tackade för de tyckte ett trevligt program. Alla utom Göteborgs-Postens recensent. Göteborgs-Postens recensent hette någonting Grälsson i efternamn. Lägg det namnet på minnet. Aftonbladet skrev märkligt om det här ganska mycket. Och de skrev att det var rätt så bra, eller ganska bra, väldigt bra till och med. Men i Göteborgs-Posten så stod det, det var sommarens värsta gubbchock. Jag ringde då till tidningens ägare som jag känner privat och så sa jag, hur länge får hon stanna på redaktionen? Då svarade han på sitt speciella till göteborgska drål, vi gör inte sånt längre. Det vill säga avskedad personal för att någon är arg. Hon är fortfarande kvar. Visst ska ni spela Wienerblot nu. Det stod så här också, så det är jag som har rätt. Thank you.
sina maestrar som hade rätt. Alltså det var inte fel att jag kom in då och sa det där. Jag skulle aldrig ha gått ut, utan jag skulle sagt det där i vit kavaj. Och sen skulle jag gått ut och varit ute i två nummer och kommit in ungefär nu i den här. Därför att nu ska spela ett nummer där den här kavajen passar väldigt bra. Det var det som var hela poängen. Som jag vill lyckas förstöra, egentligen inte. Jag vet att en väldigt känd och firad konsertmästare i Stockholms musikliv en gång såg en mycket aktad musikkritiker dansa till inledningstonerna av den historia som kommer nu i två takt i början och dansa vals till den. Det är ganska skitligt att dansa vals i två takt. Förresten vill jag påpeka att ni inte ska applådera i baktakt här, utan det ska vara mot slagen. Så det var lite baktaktsrisk nu, tyckte jag. Tyckte inte du rätt så? Jag tyckte det. Så håll lite skärmen när du står så att ni applåderar på rätt ställe där. Hur som helst, det här, efter att han hade sett den här musikkritiken dansa tre takt till två takt, så sa han att jag läste aldrig mer hans recensioner. Om ni stannar till föreställningen imorgon så kommer jag avslöja vilken det var. Han lever det. Beginningen eller början på det här stycket som vi nu ska höra har en härlig längtan, en förväntan, en visshet att någonting spännande ska hända. Jag tänker ibland på en annan underbar melodi ur en helt annan repertoar, nämligen sången Something's Coming ur West Side Story. Den får mig känna lite samma sak som den här, det här stycket vi ska spela nu. Och det beror på en slags längtan. Och det är kanske en sån längtan som inte musikkritiken överhuvudtaget spårade ur i sitt dansande. Det är möjligt. Orkestern är glad nu. Den har arbetats igenom ett rejält arbetspass idag. En varm applåd för Stockholms Stadsorkester. Tack för att ni tittade på dansarna och blev förförda av den underbara dirigenten Maria Eklund.